Ja, det går för den här gången. Jo, men vet ni vad? Skål, skål! Skål allihopa! För det nya året! För det nya året! Kära vänner! Klockan dritt! Ja, fin tolkning. Åh, vad gott det kunde ha varit! Ja, men tänk inte på det. Härligt! Vilken bättre glögg! Kostigt! Vilken bättre röst i mellan oss nu! Kostigt, det är som bomull i magen. Men man lär sig illa den här smaken. Åh! Om man får inte det här, ju mer man dricker.